Hej igen, här står jag med Helena Samsjö från Globy. Berätta om er. Ja, Globy är ett företag som använder drönare i kombination med AI, artificiell intelligens för automatisk bildanalys. Och vi är ett tjänsteföretag som man kan beställa drone data on demand då från oss som är relevant för olika sektorer och olika användningsområden. Görs det redan nu och på vilket sätt? Ja, vi gör det redan nu. Vi har funnits i 3 år och framförallt det senaste året då som vi har kunnat skala upp och lansera vår produkt och vår tjänst. Framförallt i södra och östra Afrika men även i Sydostasien tidigare år. Och då är det framförallt naturkatastrofområden som vi snabbt flyger över de här områdena och analyserar då bilddatan från de här områdena. Spottar ut en Google Maps fast baserad på drönarbilder med då utmarkerat var hushåll är förstörda, vilka vägar som är översvämmade och så vidare. Och sen jobbar vi då med drönarpiloter runt om hela världen, så vi flyger sällan själva utan vi outsourcar alla våra flygningar. Så vi har över 3000 frilansade drönarpiloter i 48 olika länder som kan samla in drönardata när och var den behövs. Ah, och utöver de här drönarpiloterna, kan du säga något mer om vilka ni samverkar med och, eller vilka som är era kunder? Ja, så största kund idag är FN. Vi jobbar med olika FN-organisationer. Men vi jobbar också en hel del med privata bolag och regeringar som är intresserade av data i olika former. Och framförallt hittills då tittar vi mycket på olika typer av miljödata och vad olika företag då kan ha för användning av den. Och det kan ju då dels röra sig om FN som vi har pratat om tidigare, men också försäkringsbolag som också är intresserade av exakt samma typ av bilddata. Framförallt när det har hänt någonting då, för att de vill ju veta vad de riskerar att behöva betala ut och så vidare. Och kunna ha underlag då på det här innan man gör det. Så att vi tittar på nya marknader, nya användningsområden för den här tekniken. Vi är än så länge bara i början på vad som kan göras, men vi ser en spännande framtid framför oss. Det tror jag det. Du är ju vd på Globy, du är också grundare. Hur kom det sig att du började intressera dig för drönare och den här typen av applikationer? Jag har flygit drönare ganska många år för foto och film, för jag tyckte det var kul. Men sen så är jag egentligen mest intresserad av drönare för vad man kan göra med drönaren. Jag är inte så intresserad av själva drönaren, utan det är hur man kan applicera drönaren och hur man kan lösa samhällsnyttiga problem med drönaren. Det är det intressanta. Och hur man då kan använda drönaren som en plattform för att kunna koppla drönaren till andra typer av tekniker. AI då är en, men det finns ju en mängd av andra tekniker som man kan koppla olika typer av sensorer för att kunna få fram så mycket information och så mycket värde som möjligt från drönarna och drönarflygningarna. Superintressant. Stort lycka till i framtiden. Tack. Tack så jättemycket.